Vi har skrivit in några punkter och jag tar det på svenska och du tar det på finska. Och förhoppningsvis så är det samma. Okej. Det vi har sett under arbetet är att utbildningssystemen skiljer sig åt mellan länder. Och det är alltid så mellan olika länder. Och då är det viktigt att synliggöra det tidigt i projektet. För annars pratar man om olika saker. Vi måste undvika missförstånd helt enkelt. Eli hankkeen kokemuksia. Ja kuten aikaisemmin tosiaan oli puhetta, niin koulutusjärjestelmät eroaa hieman toisistaan ja näin myös Suomessa ja Ruotsissa. Ja jotta me voitaisiin välttää väärinkäsityksiä, niin on hyvin tärkeää, että hankkeessa puhutaan nämä asiat ääneen heti alussa. Var det ungefär samma? Okej. Okay. jag bara kollar. Sen har vi också sett att på våran nivå, alltså EQF4, gymnasial nivå i Sverige, då har vi stora möjligheter att samarbeta. En stor utmaning kan ju vara språket. Så att om man tänker efter den svenska gymnasieskolan eller vuxenutbildningen i Sverige, då kan man ju söka en vidareutbildning på yrkeshögskolan, både i Sverige och Finland. Joo, eli Simon kertoi, että tosiaan me ollaan löydetty sellainen ratkaisu, että tällä EQF4-tasolla me voidaan tehdä yhteistyötä. Ja tosiaan tämä EQF4-taso on täällä, puhutaan tosiaan, se on gymnasieskolan ja sitten tämä vuxenutbildning. Ja meillä se on, me puhutaan niin kuin osa edustaa ammattikoulua. Ja mietitään ratkaisua just sitä, että Suomesta voi hakea jatko-opintoihin Ruotsiin, ammattikorkeakouluun tai toisinpäin. Okej. Okay. Det var säkert ungefär. Ungefär samma. Okej. Okay. Det vi också har märkt av under projektets gång att det är lätt, det finns en brist på förståelse hur utbildningssystemen ser ut. Och då handlar det om olika nivåer, alltså nivåerna i utbildningssystemet. Det är oerhört lätt att man halkar uppåt i systemet. Jag måste poängtera att det hela utbildningssystemet behövs. Men det är jättelätt att man halkar uppåt. Så man tror att man behöver en högre utbildningsnivå än vad det arbetsuppgifter som egentligen ska genomföras. Men hela utbildningssystemet behövs och det måste vi komma ihåg. Me ollaan hankkeessa puhuttu näistä koulutusjärjestelmien eroista ja koulutusasteista maissa. Ja tosiaan on tärkeää tiedostaa se, että helposti niin kuin korkeammalla tasolla, jos ajatellaan poliitikkoja ja organisaatioita, niin ajatellaan, että tarvitaan korkeampaa koulutusta, entä sitten oikeasti ne työtehtävät vaatii. Ja esimerkkinä voi kertoa sen, että tosiaan alkuun ajateltiin, että Northvoltillekin tarvitaan hirveitä määriä insinöörejä, kun kuitenkin oikeasti tarvitaan niitä työntekijöitä, eli ammattikoulun käyneitä. Du får berätta sen vilket exempel du gav. Northvolt. Okay. Att de jag sa att de tänkte först att de behöver jättemycket ingenjörer. Mm. Men det är ju inte så att man behöver ju arbetare som har gått gymnasieskolan eller yrkesskolan i Finland. Mm. Vad tar vi med oss av det här projektet då? Ja, det vi tar med oss, eller det jag tar med mig, det är att det är jättebra med erfarenhetsutbyte. Att få träffa andra utbildningsanordnare och från andra länder är oerhört intressant. Så vi har lärt oss en hel del under de samtal som har förts. Under de studiebesök som vi har haft. Ni har varit och besökt oss tidigare. Ja, man lär sig alltid något nytt. Även om språket är lite jobbigt. Jag håller med dig. Bra. Voin allekirjoittaa sen, mitä Simon sanoi. Eli oikeastaan sama, että se, mitä me ollaan niin kuin saatu mukaamme tästä hankkeesta, on se, että on ollut tosi niin kuin tärkeää keskustelua hanketoimijoiden kanssa siitä, että ensinnäkin kokemusten vaihtoa koulutuksiin liittyen ja koko kenttään liittyen sekä meidän niin kuin vaikka
hankepalavereissa, mutta sitten vierailulla, mikä me tänne tehtiin viime keväänä. Ja tosiaan ollaan opittu toisistamme ja ehkä vähän kielestäkin, vaikka se on vaikea. Akan bohulami. Sen det vi också har jobbat mycket med är att den här batteribranschen är ny och det finns inga färdiga utbildningspaket på någon nivå egentligen. Och det vi har jobbat med är att ta fram utbildningar på gymnasial nivå och på yrkeshögskolenivå. Och där har ju projektet inneburit att vi har kunnat göra det med stöd av det här projektet. Så det är oerhört viktigt att projekt beviljas som kan hjälpa oss i det jobb vi måste göra helt enkelt. Joo, nyt täytyy ihan miettiä, että mitä tässä puhuttiin. Eli se, että akkuteollisuus on uusi teollisuuden ala ja mitään valmiita koulutus niin kuin paketteja ei ole ollut. Ja on ollut tosi tärkeää, että nyt tämän niin kuin hankkeen aikana on pystytty lähteä kehittämään sitä koulutusta. Ja se on sama sekä Ruotsissa että meillä Suomessa osalla. Då har vi en fråga. Vad blir nästa steg? Det är du som skriver frågorna, va? Visst var det så? Då sitter det alldeles tyst. Vad blir nästa steg? Nej, men för oss, vi har ju gått från att göra två, tre olika utbildningar på gymnasial nivå. Och det vi nu gör är att vi ger dem på engelska. Alltså vi har ju vuxenutbildning, har väl aldrig gjort yrkesutbildningar på engelska förut. Men vi har två utbildningar nu som till största delen går på engelska, och det är för att det är där vi har målgruppen just nu. Så vi hoppas kunna ge fler utbildningar på engelska för att kunna bli mer internationell. Och då menar jag också att Finland kan komma in i den bilden. No niin, mä yritän tiivistää lyhyesti. Eli mikä on seuraava askel, niin yritetään tosiaan antaa enemmän englanninkielisiä koulutuksia tälläkin hetkellä. Skellefteossa menee englanninkielisiä koulutuksia. Mä voin sanoa samaan osaan puolelta, eli toivotaan, että meilläkin saadaan englanninkielisiä koulutuksia ja pystytään sen kauttakin tekemään lisää yhteistyötä. Eller så. Ja. Ja, det är så. Ja, hoppas det att vi ska göra mer samarbete i framtiden. Precis. Och då har vi en sista sak som vi från Skellefteå vill lägga in. Det är att vi vill ju marknadsföra våra utbildningar i Finland. Och öppna upp dem för Finland och kunna rekrytera elever därifrån. Och det tror jag kommer att vara till stor nytta även för Finland. För de kan jobba ett tag i Sverige, sen föra tillbaka till Finland och hjälpa till att bygga upp branschen där också. Så det vill vi göra. Simon haluaa markkinoida Skellefteån koulutuksia Suomeen opiskelijoille ja toivoo, että suomalaiset opiskelijat tulevat tänne opiskelemaan ja ehkä tekemään töitäkin ja muuttavat sitten takaisin sen tietotaidon kanssa Suomeen. Och då har vi ett letter of intent. Men vänta, vi har det också. Kiitos paljon, Simon ja Sanni. Sanni ja Simon. It is like a good couple. Or good, just a good couple, not a bad one. Bad good couple. One. Yeah, that might be me. Excellent, and it worked very well with the languages as well. So, and therefore, we are already in the end of the conference. So I would like Sara Ward Edvall to step up here, and you have some summarizing, conclusion, reflections. Please go here. Yes, more and like some reflections. We have also this letter of intent. Letter of intent. Yes, yeah. Go ahead. So we've heard Jarkko and Christian from the national level, and a lot of stakeholders from various organizations and levels. And I honestly think this conference would have been more fun if we would disagree. My opinion is that we do agree about a lot of things. So I'm happy that we do agree and that we have similar results. So if we are many voices saying the same thing, I think that is a strength and that will take us accelerate the development. So I would like to thank everyone for coming today. And we're going to sign this letter of intent. And the information in the letter of intent you can find on our webpage. So this paper has been going
across the border a couple of times. It's going to go back. So Simon, please come and sign. And Usao has already signed in Finland. Signing is going on. I would like to thank Aurora for being our moderator for today and doing a great job. Thank you so much. Am I? Yes. Yeah, I just said that I want, like, from my point of view, thank you all for coming this day. And it's been an amazing day. And I think that everything we have been talking about more or less come down to the need of communication and the need of collaboration. And we are heading the way forward to be even better to achieve our goals, to be spot on in the era of the green transition in both Finland and Sweden, and mainly in the northern part of these regions as well. So thank you a lot for today.